Hej och välkomna in till oss. Här bor Michaela, David, Elliot och Oliver. Vi har bott här sedan juli 2019. Och jag kom en bra bit på vägen, men fortfarande lite tavlor och så som fattas på väggarna. Men det kommer väl komma. Tids nog. Vi kliver in till vänster här vid entrén där vi har gjort ett kapprum. Och vi har sparat vänstra garderoben för våra gästers jackor och skor. Perfekt för att ge ett städat intryck i hallen. Vi fortsätter bort. Här har vi vårt allrum. Barnen kan sitta och kika på tv i lugn och ro och vi kan läsa böcker på kvällarna. Här har vi Elliots rum. Han blir 4 i sommar. Har önskat sig ett djungelrum. Så här håller vi på och grejar och vi ska väl måla lite grönt på väggar och så. För att han ska få lite djungelfeeling. Fortsätter vi in till Olivers rum. Oliver är 2 år och har inte fått ett tema än. Det är lite mix och grejer här. Båda barnrummen är strax över 10 kvadratmeter. Vidare kommer vi in i gästrummet där vi har en 1,60 säng ståendes. Perfekt för våra vänner, men även för oss som är småbarnsföräldrar när man behöver få gå undan lite. Här har vi en garderob där vi har barnens kläder. Känner att just nu behöver inte de ha en egen garderob in i deras egna rum, utan om vi valt att ställa den där och det är perfekt när man vill hålla på med deras tvätt när de ligger och sover på kvällarna. Sedan kommer vi in i tvättstugan. Här har vi torkskåp, perfekt. När man har småbarn som blir blöta och man får hänga in deras ytterkläder där under vintern. Tvättstugan är införskaffad på IKEA. Så har vi gjort lådor här under som vi har som tvättkorgar. Och här har vi ett skåp där vi har kemikalier. Lite intressant kanske att få se den här sidan. Sällan som man ser den. Att folk tycker att den är ful tycker jag också. Men ja, så ser det ut. Det ska upp ett skynke i taket där så småningom som ska skärma av så man slipper se det. Vårt garage sitter kopplat i huset. Och så här ser det ut. Här har vi även en extra kyl och frys. En grovantré. Så, då fortsätter vi bortåt och kommer då hamna i barnens toalett. Så här. Vi fortsätter. Här kommer vi få en överblick. Köket, matdelen och vardagsrummet. Vi går till vänster om köket där vi har ett walk-in skafferi. Med en skjutdörr som man kan stänga till om man vill. Här kommer det bli en uteplats så småningom. Köket har vi här, ballinglöv med en stenskiva och sen har vi våra lådor, ser ut så här, det är glassidor med en extra låda inuti. Perfekt sätt att utnyttja yta. Här har vi ett eluttag som vi har satt på sidan av köksön.
Jättebra att ha när man ska stå och greja många i köket och man kanske står och vispar någonting där. Matdelen ser ut så här. Vardagsrum med en superhärlig kamin som vi har köpt via Spiscenter här i Örebro. När vi planerar våran el så sa vi till våran elektriker att lägga kabelkanaler inne i väggarna så vi har inga synliga kablar mellan TV och dosor. Här har vi badrum. Med en nisch, perfekt för att ställa schampoflaskor. Och sen kommer vi in i sista rummet här som är vårt master bedroom. Och till höger har vi våran walk-in closet. Super nice om ni frågar mig. Så, det var en liten tur i vårat hus. Hoppas ni tyckte om den. Hej då!